Då står jag utanför Fredrik Wallins studio. Han gjorde Bono 1995. Så jag ser om han släpper in mig, så ska jag fråga lite om vilken placering han fick i Sigtet mot stjärnorna. Tjena Fredrik! Vilken placering fick du i Sigtet mot stjärnorna? Nej. Jag kom typ sist eller näst sist eller något, jag vet det, jag kommer inte ihåg. Nej, du kom sist. Ja, jag kom sist, ja. Tack så mycket, bra att du vet. Det var ingen som förstod mig. Nej. Nej. Precis. Det var ju liksom från att jag var jätteglad. Jag blev helt chockad när jag vann deltävlingen. Jag trodde jag aldrig skulle hända. Och sen vart man ju chockad åt andra hållet när det gick som det gick i finalen. Sen vill jag säga till mitt eget försvar att YouTube var ju inte i Sverige då vad de är nu eller vad de blev sen, så att säga. Det var ju ganska så här lite obskyrt nästan då. See, I wanna tear down the walls that holds me inside. Men det gick ju bra i första tävlingen, så jag ska inte gnälla på det. Men då var det väl ingen publik som röstade, var det bara juryn? Nej, det var juryn. Ja, precis. De förstod mig på ett helt annat sätt. Den som vann mitt program, Fredrik då, han, det här kommer jag ihåg jättetydligt, alltså, han fick 12% tittarröster. Och då kände jag visst, Lassan Relmo röstar fram en popkille. Men det är ändå publiken som köper en färdig produkt. Och när jag såg vad jag fick för tittarröster, då fick jag ju det bekräftat. Jag kommer så väl, då var det 24% av tittarna som hade röstat fram mitt bidrag. Och det tyckte jag var jättekul. Fredrik Wallin höjde obelisken i en segergest där. Och i den stora finalen så fick han ju 0 poäng. Och det var ju konstigt. När han går och vinner ena gången så får han 0 poäng. Då ser du hur svårt det är. Och du hade i alla fall fått 2 poäng. Ja, eller? Precis. Minst. Ska vi se. Där kommer du, ja. Denna fantastiska frisyr. I have a Hej, vi vill med detta lilla brev tacka dig för din medverkan i programmet. Utan dig hade det inte blivit den succé som det blev. Vi hoppas att du hade lika trevligt och vi önskar dig all lycka till i framtiden. Sen det är färdiginspelat och klart och det har sänds i tv. Och så går man ut på stan och jag gick ofta i skivbutiker och tittade på plattor. Och i det här fallet så kommer jag ihåg att jag gick till Åhléns. De hade en stor skivavdelning i Stockholm. Hela vägen till skivavdelningen såg jag att det var någon som förföljde mig. Och det kändes jätteobehagligt. För jag såg ögonfrån. Det kändes jättekonstigt. Men till slut var jag ändå tvungen när jag kom fram till mina skivor och vända mig om och fråga. För jag kände bara att det var obehagligt. Och om det var något fel eller någonting. Nej, sa personen, frågade bara. Jag ville bara kolla om det var du som var med i Siktet mot stjärnorna. Och då kände jag att åh, vad jobbigt det att vara kändis. Herregud, nu kan jag inte vara privat längre. Jag kan inte göra vad jag vill. Om jag petar mig i näsan så kommer någon att se det. Så jag förstår många kändisar som drar sig undan. Mm. Och inte... Det var därför du drog dig undan, för att kunna pilla dig i näsan. Precis, helt i fred utan att någon har något att se till. Utan att hamna på första sidorna någonstans. Berätta här, vad är detta? Det här är min lilla Eurovision-samling som jag försöker få ihop. Mitt projekt är att hitta Turkiets. Jag har sett den, men den gick för väldigt mycket pengar och den är jättesvår att hitta. Mm. Jag skulle vilja ha de här gamla Petroil. Banna. Det jag gör idag, att arbeta inom media eller på radion, passar mig utmärkt. Jag gillar inte att synas eller vara med i tv. Eller, för då ska allting vara perfekt och man blir granskad. Och radio kan du sitta, med mjukisbyxor och en t-shirt och bara ha mikrofon. Och ingen vet hur du ser ut, men du har bara en röst. Och, det är fantastiskt. Det är så roligt. Alltså. Mm.